Det är svårt att prata om saker som man har gjort själv. Mm. Det är inte så lätt. Alltid. För man vet ju inte alltid varför man har gjort saker. Jag är rätt dålig på att veta. Riktigt. Oj, oj. Jag är nog rätt rastlös när jag lär det själv också. Alltså, även när jag gör musik själv. Så det kan bli väldigt olika saker. För jag gillar inte att göra på samma sätt om och om igen. Det är ingen sen personlighet. Motsatsen är sen personlighet, tror jag. Eftertänksam kanske jag ska säga. Lite försiktig så. Så gillar jag att höra musik på hög ljudnivå. Det är roligt. Alltså, jag spelade trummor från när jag var väldigt liten. Och sen tror att jag fick en synt och mikrofon någon gång på högstadiet kanske. Sen blev det ingen mer trummor. Rätt förtjust i klassisk popmusik. Och experimentmusik. Och det är väl det någonstans. Någonstans där. Jag tycker om att samarbeta med folk. Det är roligt. Så det är nog mer ett mycket en gemensam process. Jag är inte så jätteförtjust i att spela instrument egentligen. Jag tycker mest om ljud. Men instrument. Jag kan också tycka att det ibland att, ja, men som att spela klaviatur och sånt där. Jag tycker att det är ett rätt primitivt sätt att göra musik på något vis. Jag vet inte. Jag tycker om lite motstånd också. Alltså, på alla sätt och vis. Jag tycker om att möta motstånd i annan musik och samma med konst också. Jag tycker om konst som jag inte riktigt förstår. Men jag tycker att det blir intressantare. Det är väl lite samma sak när jag gör. Att man vill bli lite utmanad kanske. Det enda sättet att lära sig är att inte förstå. Man måste ju inte förstå först innan man kan lära sig. Konstnärliga utvecklingsstödet betyder ju att jag kan arbeta mycket mer med musiken. Så är det. Det betyder ju jättemycket. Det är liksom, tid är ju det är ju mest betydelsefulla. Man har möjlighet att bara koncentrera sig lite mer på att skapa. Det som funkar bäst är väl att få det på något sätt att ändå så ha försöka släppa musiken på allvar liksom, som en slags helhet där man har hela med omslag och allt sånt där. Det kan jag tycka är viktigt. Det är samma som att jag gillar inte skivor som ser ut som musiken. Jag gillar, man ska ha som en omslagen ska helst inte ha någon som helst relation till musiken så att man inte vet vad som finns på skivan. Att det där, musiken möter någonting främmande och då får den någon slags mening där som kan vara, jag vet inte, kan få bra känsla. Jag håller precis på att göra klart en egen sologrej som är baserad på flygplan som lyfter och landar. Som på något sätt förvandlas till ackord. Så att det blir rena ackord av det där, fast med samma struktur i dem. Det har ju någonting som är väldigt tydligt, men som blir, som jag gör till någonting väldigt otydligt. Dynamiken i det där, eller själva uttrycket, flickans uttryck, behålla det, men att det skulle vara förvandlas till sex harmonier bara.